Hej! Hej. Tack för en mycket trevlig konsert. Vill du presentera dig lite kort? Ja. Mitt namn är Espen Takle. Och jag går på master i orgelutövande med teoretisk fördjupning på Norges musikhögskola och arbetar som organist i Sagen och Illadalmenhet i Oslo. Ah. Vad var det du spelade för oss? Idag spelade jag ett program med musik av Herbert Howells. Vi startade med en intrata som inledning till konserten, efterföljt av ett litet stycke, en liten air, och så en psalmprelud, ett utskrivet stycke, rapsodiskt stycke över psalm 36. Ja, just det. Och så slutar vi med pin, ett lätt ledlig glädjestycke till slut. Jag blev så sugen på att höra hur du kom i kontakt med den här musiken. Vad din första reaktion var på den när du hörde talas om den här tonsättaren? Jag blev först och främst känt med kormusiken. Magnificat, Nocte Mittis och dessa flotta motetten hans. Och så kände jag ett par stycker för orgel av Howells från förr. Och så började jag att undersöka, är det skrivet mer av detta? Och det visste sig att det är skrivet ganska mycket mer som efter min mening dessvärre inte är spilt i Skandinavia. Inte för mycket. Vad pratar man för epok här för de som inte känner till den här kompositören? Han startar i en ganska klar senromantisk tradition efter sina lärare Stanford och Perry, och så experimenterar han lite, och de sista stycken för orgel han skrev är ganska fritonala och modernistiska, så han har ett ganska stort spänn. Ja. Har du alltid varit förtjust i den här senromantiken? Har du haft andra vurmer, andra perioder? Ja, man har ju alltid sin dypdyk. Ja, just det. Och nu var det naturligt att välja detta, som är lite uplöjd mark. Aha, kan man säga. Fint, jättefint tycker jag. Du har ju lite besättning här bakom dig också. Ja. Karin, du är handledare där, förstår jag. Ja, fast nu, jag måste säga, Jespen är mer expert på den här musiken. Har ju fokuserat väldigt mycket nu på under masterstudierna och kan gå på djupet. Men det är ju fantastisk musik. Är det vanligt att man spelar det här? Det är inte så vanligt i Skandinavien som jag skulle säga också. Utan det är ju mer framförallt i England då. Och det kräver ju också den här typen av instrument, symfoniska instrument. Ja. Så det passar ju bra här. Nu var ju inte orgeln helt spelklar här. Tredje manualen gick inte att använda, så det var ju en del kompromisser. Kreativt spel. Absolut. Ja. Mm. Vad säger du? Vad heter du? Jakob heter jag. Hej. Du låter som en svensk. Ja, precis. Jag går här på musikhögskolan i Göteborg. Och när kombinationssystemet grundar, då får vi hjälpa varandra. Underbart. Nordisk samverkan. Ja. Nu måste du, Espen, du måste berätta för mig de här fantastiska noterna du bläddrar i. Du har markeringar överallt här som är rena hebreiska för folk som inte förstår vad det betyder. Kan vi inte ta en djupdykning i någonting av de här postitlapparna här? Om vi tar det längst upp till vänster här så står det saker där då. Kan du förklara vad det är för någonting? Där står det en beskrivning till de registerträckorna som ska ut och in. Det är de här, ja. Ja, disse. Så här anges det vilket verk registret är på och om du ska ut eller in, plus eller minus. Och detta kan man vanligtvis lagra, men idag gick dessvärre inte det, så då må allt göras manuellt med att man förbereder musiken och prøver å tegnsette så godt man kan på at assistentene skal skjønne hva som skal gjøres og når. Ja, det en annen fråga som jeg veldig interessert av, det jo en violinist hadde jo ikke akseptert at byte instrument hver konsert. Nei. Men det gjør du. Det må man som organist, og det er ingen orgler er like. Hur tacklar man det da? Får du hänga här två dagar innan, eller hur gör du för att vänja dig?
Ja, for større, større konserter må man jo bli kjent med instrumentet, og alle instrumenter har sin egen art. Ja. Og det både inspirerende og vanskelig. Ja, ja, men berätta om det här. Nu berättar ju Karin här att tredje manualen var ur bruk och att det inte gick att spara registreringar. Vad ställer det för krav på dig och vad händer med din skapande process i ett sånt motstånd? Man må tänka alternativ och göra någon kompromisser. Så man må vara lite selektiv och pröva och lösa det så gott man kan på. Mm. För att få göra musiken rätt färd. Mm. Och jag menar, om du tittar på den här pedalen, och det här är ju konkav pedalbord. Det böjer sig lite cirkulärt så. De barocka borden gör ju inte det, och det finns ju massa olika. Hur kan du snabbt ställa om? Är det en stor utmaning för dig, eller? Ja, det är klart. För någon, för att gå från ett barockorgel till ett moderna är ju en stor övergång, men det gjenspeiler ju litteraturen man kan spille på de olika instrumenten. Ja. Så denne musiken ville ikke gå til å spille på et barockorgel. Nei, nei. Og anslaget i klaviaturen, har det påverkan for deg? Er det liksom, kan du komme til en veldig tungspillet klaviatur og møte, hur møter du det sånt? En sånn utmaning? Ja, det er jo ikke lett. Særlig på denne musiken som den er jo skrevet for elektropneumatiske orgler som er lett i anslaget, så det er klart at da ville jeg kanskje valgt et noe annet repertoar. Spennende. Hva tycker du om den her oljen da, i Vasakyrkan? Et veldig flott instrument. Hva er det for olje? Berätta. Det er et, nå må Karin hjelpe meg. Ja, Karin. Vi pratar, nu är inte Karin kvar här, men du kanske kan hjälpa mig. Ja. Eskil Lundén heter han som har byggt om den och så, och sen så byggde, jag vet inte om det var Hammarberg som byggde om den, och sen så kopplar man in Grönlunds och försökte återställa den, så nu ser spelbordet ut som den gör idag. Ja. Så det är Grönlunds som vill bygga i. Ja. Nu nämner du tre orgelbyggerier i Sverige. Ja. Ja. Var, hur många finns det kvar idag? Ja, vad kan de vara? 13? 13 orgelbyggare ungefär, alltså filmbord. Ja, och det har varit hur många för 100 år sedan? Ja, det var ganska. Men det har minskat, eller? Jag vet faktiskt inte. Nej, det får vi undersöka. Vi googlar på det. Det får vi forska i. Ja. Ja, om du, om vi ska avsluta, vad är det du gillar med den här orgeln så att den var flott? Den har så många vackra individuella stämmor som både solistisk klinger kjempefint i dette rommet, men også blander seg fint og homogent sammen. Det er en stor dynamisk spenn. Ja. Härligt. Ja. Tack för det då, så ser vi fram emot din skiva då, som jag hoppas kommer snart. Tack ska du ha. Har du någon på gång? Nej. Men då får du se till att börja. Ja. Det måste vi ha. Ja. Kul. Tack. Tack.